Välkomna till Wallenstams bokslutsfilm för 2024. Jag står här i Stigbygeln 5, alltså skrapan vid Sergels torg. Och då står jag i den här fantastiska arenan som är verkligen en fantastisk anläggning med en väldig skärm på den som är 20 meter lång, 5 meter hög. Och med en ljudanläggning och en ljusanläggning som är helt extrem. Om det kommer ett brukare och använder den här så kommer det bli ett dragplåster inte bara för huset utan för hela Sergels torgsområdet. För det är verkligen en unik inrättning som jag har förmånen att stå i. Vi kommer nu när vi har tillträtt fastigheten här, som vi gjorde för några dagar sedan, börja med att jobba med vår fasadrenovering. Där vi ska ta hand om fasaden på ett fantastiskt sätt. Vi ska också göra nya entréer där vi hotar upp och gör dem verkligen välkomnande och i stil med som var, fast modernt, fast i stil med som var på början på 60-talet när huset byggdes. Det ska då göra en fin miljö för de fantastiska verksamheter som kommer hamna här i moderna uppfräschade kontor så att hela fastigheten ska gå i linje 2025. Och som ett litet smakprov på det, hur det kan se ut, så ska vi nu ta oss upp till Susanne som står på våning 18, högst upp i huset, och där hon ska berätta mer om resultatet. Så följ med mig nu så går vi upp till våning 18. Hej och välkomna upp hit till mig. Här står jag på våning 18 i Sergelsskrapan. Här är en fantastisk utsikt ifrån det här 18:e våningsplanet. Men nu ska jag ju faktiskt prata om vårt resultat för 2024. Först om vi ska summera lite, vad har vi gjort? Vi har gjort fantastiskt mycket, förutom lite fina fastighetsaffärer. Så har vi också påbörjat produktion av 577 lägenheter. Vi har färdigställt och hyresgäster har flyttat in i 354 lägenheter. Och vår kommersiella uthyrning går fantastiskt bra. Vi har skrivit ungefär 25 000 nya kvadratmeters uthyrningar i vårt kommersiella bestånd. Och det här ger ju också ett positivt driftnetto. Det ökar med 11% mot föregående år. Det landar på 2,2 miljarder. Hyrorna ökar med 7%. Och ungefär hälften av den ökningen på 190 miljoner kommer ifrån vår nyproduktion som är färdigställd. Och den andra halvan ifrån vårt jämförbara bestånd. Och om vi kollar på driftkostnaden så går den faktiskt ner. Och det känns ju lite konstigt när vi faktiskt har ett större bestånd. Men anledningen är att det har varit ett lägre elpris, precis som vi har sagt, de föregående kvartalen. På totalt 60 miljoner påverkar energikostnaderna positivt. Och om vi går längre ner i vår resultaträkning och kommer till vårt förvaltningsresultat så är det 10% upp mot föregående år. 1,1 miljard lite drygt. Och då lägger vi ju till våra administrationskostnader och våra räntekostnader. Och nu börjar vi faktiskt se att snitträntan successivt börjar gå ner. Den här var på 2,54% i snitt när vi gick ur det här kvartalet. Mot om vi jämför föregående period eller föregående år vid motsvarande period var den 3,24%. Och det här kommer vi få fina effekter nu i framtiden. Och här har vi ju faktiskt gjort en hel del för att trygga ränta för framtiden under året, Hans. Ja, vi har faktiskt gjort jättemycket. Vi har ju då bundit via derivat 6 miljarder ytterligare i fast ränta. Så nu har vi mellan 2 till 11 års bindningstid jämnt fördelat alla år. Och det ger ett snitt på 52 månader räntebindningstid. Och det känns ju väldigt skönt att också har vi tajmat rätt bra nivåer när vi har bundit vår ränta. Så att vi kan följa med nu när korträntan sakta men säkert går ner. Så vi sitter i en väldigt bra position där. Vi har ju bundit då drygt 70% av samtliga lån via derivat. Så att vi sitter i en väldigt bra position. När året började så var jag väldigt förhoppningsfull med att alla
siffror skulle vända åt rätt håll. Och det visade ju du nu, eller berättade nu, att det har det gjort. Så jag känner mig väldigt glad över det resultatet. Vi har också gjort många viktiga fastighetsaffärer. Vi står ju själva nu igen, Sergelskrapan vid Sergels torg. Vi har också gjort en fin och trevlig affär med PG Persson på Safjället, där han köpte 3 stycken fastigheter i Gårda samt en i Högsbo. Det också styrker vår redan starka balansräkning, just för att skapa flexibilitet om tillfällen dyker upp att göra nya fastighetsaffärer. Men den starka balansräkningen, du kan väl berätta mer om balansräkningen? Ja, våra fastigheter har ett värde per bokslutsdagen på 66 miljarder. Och vad har hänt med det värdet under året? Jo, vi har investerat 2 miljarder, strax över 2,1 miljarder i vår nyproduktion och också ombyggnation. Så nu har vi 1300 lägenheter ungefär i produktion. Vi har också en del värdeförändringar på 400 miljoner. Och det är inte på grund av några direktavkastningskravsförändringar, utan det är enbart på grund av bättre driftnetton. Om vi kollar på våra räntebärande skulder så har de ökat mot föregående årsskifte. Och det ger oss, precis som du sa, en fortsatt stabil balansräkning med en belåningsgrad på 46% och en soliditet på 45%, precis som det var förra kvartalet helt enkelt. Så ser det ut. Så det känns ju fantastiskt starkt. Jag sa ju när 24 började att jag såg fram mot vändningen. Nu, 25, är det ju ändå bättre. Att nu har ju vändningen varit och vi ser ljust på vårat kommande år. Men när jag står här kanske i slutet av året så ser man ju också att konjunkturen, tror jag, har vänt för Sverige. Och inte minst för våra kunder. Så det är jag förhoppningsfull om när vi står här om ett år. Jag skulle vara underbart om det blev en fredligare värld också i den turbulens som har varit. Så att det finns ju ändå tendenser till det, så att det är verkligen någonting som hela hjärtat hoppas på och tror på. Jag är också väldigt tacksam för den affärsidén som Wallenstam har, där vi har attraktiva bostäder i attraktiva bostadsområden. Vi har kommersiella fastigheter i CBD i våra tillväxtregioner i Sverige, Stockholm och Göteborg. Det är jag oerhört glad och tacksam för, så det kommer vi bygga vidare på. Men kombinerat då med en stark finans, fantastiska medarbetare som hyr ut, förvaltar, bygger, gör det på ett strålande sätt. Så att jag ser verkligen fram mot 2025, och då ska Wallenstam alstra ytterligare värde, ja, till både Wallenstam och dess aktieägare. Så välkomna att följa oss även nästa år. Tack så mycket. Tack.